Monica, någonting som vi i Karlstad kommun är väldigt tacksamma över är de barn och ungdomar som tycker till och som har goda idéer för en hållbar framtid. Nu ska vi prata klimat. Mm. Och Leveborgarrådet för klimat som tog fram nästan 1000 förslag på idéer som man skulle vilja genomföra på olika sätt för att göra att vi tar vårt klimatansvar. Mm. Jättehäftigt. Jag menar, 1000 idéer kom fram ungefär. Det var barn från förskola och upp till 9:e klass tror jag. Mm. Jättehäftigt. Och de fick ju frågan, vad tycker ni vi ska göra för att radikalt minska utsläppen i Karlstad? Mm. Och sen kokades ju de här 1000 eller 900 någonting förslagen ner till 67 förslag som vi fick i juni i kommunstyrelsen. Mm. Och som vi även avsatte i vårt styre 1 miljon kronor för att genomföra en del av det i alla fall. Och det här tycker vi, för vi verkligen, dels vill vi, tycker vi det är bra idéer som de har. Men också att uppmuntra det jobb som de har gjort och säga lite tack, vad duktiga ni är och vad bra grejer det är som ni har kommit fram till. Precis. Och det är ju så otroligt många förslag, men bland de 67 förslagen så har vi tagit fram bara 2 som vi ska säga något kort om. Och det handlar om att bevara gammelskogen. Ja, den tycker jag var jättefin. Som var ett förslag från barnen. Och det är ju för att bevara den biologiska mångfalden, att insekterna trivs i en skog som är lite äldre, där det finns död ved och ja, att växter kan finnas, den här stora ekosystemet som kan finnas i gammal skog. Och det är ju bra, vi satsar ju, det vill vi i Miljöpartiet också, fler naturreservat, inte bara för friluftsliv som vi har en del, utan vi också, även för naturvärdena just. Och dels har vi ju fått till en hel del de senaste åren, men också att fler är på gång så i Karlstad. Så det tycker vi är kul, och kul också att barnen ser det här värdet av gammelskogen. Mm. En annan fråga som de lyfte bland alla dessa förslag, det var att satsa mer på klimatsmarta fritidsaktiviteter. Och då lyfter man fram bland annat skateparker och möjligheten för att idrotta och röra på sig utan att det kanske kostar så mycket pengar. Det ska helst vara gratis, det tycker jag också. Men också då att det inte behövs kanske uppvärmning av större lokaler, utan mycket handlar om att liksom tillgängliggöra platser utomhus. Mm. Och det tycker jag är supersmart, så det är någonting som vi tittar på hela tiden i kultur- och fritidsnämnden när jag sitter. Hur kan man liksom stärka möjligheten till spontan idrott och ytor för att fler ska ut och ha möjlighet att både leka och idrotta och röra på sig? Ja, och som inte behöver vara så långt från hemmet då, så precis, man behöver transporter och sådana här skjuts. Ja. Ja, men jättebra förslag. Så att vi, det som händer nu är ju att vi pratar vidare vilka av de här förslagen vi ska jobba med. Mm. Och där tänker vi ändå att vi ska involvera barnen på något sätt eller på, ja, komma vidare i det här. Och sen får vi se hur det här utvecklas. För det var ju många idéer som vi tycker är bra, så vi kommer att titta på den här listan många gånger. Ja, absolut. Så ni ser fram emot mer.